Mitt namn är Rosanna. Jag är 25 år gammal och bor i Stockholm. Jag ska i den här programserien ta reda på hur det är att arbeta på Securitas. Vilka olika yrken finns på Securitas? Vilka är det som jobbar där och vilka utmaningar möter de i sin vardag? Häng med mig och lär känna människorna bakom uniformen. För känslor om jag säger parkeringsvakt? Ska jag vara ärlig? Ja. Fuck them. 700 kronor minus i kassan. Irriterande. Arga män. Man har väl aldrig haft en positivt möte med en parkeringsvakt. Okay. Tyvärr. Ja, sträng. Gud vad hemskt. Yeah, I don't like it. Om jag säger parkeringsvakt, vad får du för känslor då? Dåliga. Ja, nära döden upplevelse är ju trevligare än en parkeringsvakt. Om jag säger parkeringsvakt, vad känner du då? Det är de bästa som finns. Det här är Domenico som jag ska hänga med ett par dagar. Han jobbar som parkeringsvakt på Securitas. Vad kan jag förvänta mig under de här dagarna? Jag kommer få lära dig en hel del parkeringsregler. Du kommer få möta både glada och sura människor. Och du kommer få skriva kontrollavgifter på tomtmark. Okej. Okay. Vart är vi på väg nu? Nu ska vi till en skola. Okay. Där det kan vara så att det blir mycket bilar. Och framkomligheten för brandkåren och ambulans är inte det bästa. Så vi ska se till så att framkomligheten är bra. Okej. Okay. Det är alltså en skolavslutning. På den här skolan. Så man kan tänka sig att det är ganska mycket bilar. Varsågod. Tack. På höger sida. Jag ställer mig efter parkeringsbilen. Ja. Mm, okej. Okay. Tack. Fast vänta, nu tänker jag... Det är inte så på vägen. Nej, det förstår jag. Ja. Akta bara. Men är det fullt eller? Nej. Då står jag... Jag frågar. Nu står jag upp vid skolan på trottoar. Ja, fast nu står du ju lite hur som helst. Kan du fråga framför den blåa då? Får man sitta där jag ställer mig nu? Nej. Jag följer med Domenico nu. Så får vi se. Bra. Ja, jag tror att jag kommer hänvisa dig till honom. För att jag är med honom bara idag. Det är första dagen jag är med här. Jag ställer mig med dig istället för att folk börjar fråga mig. Jag har ingen aning om någonting. Fråga inte mig. Ambulans och folk ska få mig in. Det är lite kaotiskt här. Domenico är också lite förvirrad. Alltså, de sa att det började klockan 2. Jag trodde inte att den skulle vara här 21. Hej. Ser lite fullt. Lite. Jag har inte så här flygplansläge där du får vingar. Nej. Nej. Chill. På förskolans parkering. Så det är kallt. Det börjar bli sent nu. Så jag börjar bli trött i huvudet. Jag är helt slut efter den här sista... Det blev lite kösystem där, va? Typ såhär, folk stod bara, okej, okay, nu är det min tur att prata. Hur tycker du att jag skötte det då? Det gjorde det bra. Men det var ju intensivt. Vad skulle hända om det inte fanns parkeringsvakter? Vad gör ni för nytta egentligen? Vad gör för nytta? Ja, alltså om det inte fanns parkeringsvakter så tror jag att all yta på alla vägar och... terräng, alltså gräsmattor ska inte finnas. Det ska vara bilar överallt. Det tror jag. Så jag skulle säga att vi gör stor nytta. Vad ska vi göra här? Här är det 20 minuters parkering här. Så vi ska ta ventilkontroller på alla bilar. Och så kommer vi tillbaka efter 30-40 minuter. Och kollar om de har stått längre än 20 minuter. Okej. Okay. Nej! Fan, jag tappade mig på en gång. Jag ska på vänster. Istället för höger. Hur gör jag nu då? Ska jag stryka över? Ja, det är bara att stryka över och skriva under. Nej.
sitta. Nu hör jag på skriven. Jag vet allting. Jag bara skriver, jag kan inte göra det här. Titta. Nej, okej. Okay. Jag skriver helt fel här. Nästa. Gör vi det. Vi filmar av oss här. Vad var det med tutningarna där? Ja, ibland blir det att de pekar finger eller bara tutar för att störa. Eller, ja, tutar för att vara roliga. Härligt! Hur tycker du att man bäst ska hantera konflikter? Man ska alltid bevara lugnet, oavsett vad personen säger. Så ska man behålla lugnet. Vad är den sämsta abortförklaringen som du har fått för att slippa en anmärkning? Det finns många abortförklaringar. Man hör abortförklaringar varje dag. Men en som jag kan relatera till, som du själv var med om, var den här gubben som vi åkte till flera gånger. Han tyckte att han skulle stå på gångbanan typ en halv meter för att han skulle städa mig. Ja, och var det typ sån här bit? Ja, typ. Följ bara med nu. Lyssna lite. Hej! Jag trodde att vi kom bra överens igår när jag sa att du inte kunde stå på gångbanan. Ja, på samfälligheter. Ursäkta? Det här är inte gatumark. Gångbanan är gatumark? Nej, det här är samfälligheter. Inte gångbanan? Inte gångbanan? Det går ju bra om man inte stänger av så inte folk kan gå med sina rullstolar. Säger de. Och det har jag ju inte gjort. Så du tycker inte att en barnvagn, kanske rullstol kommer? De går i alla fall. De går på vägen då, eller? Nej, de går här. Jag tror till exempel permobiler då, så kommer nog inte förbi det här. Det finns inte någon sån heller som åker. Men fast om det kommer någon så ska det inte vara så. Då flyttar jag mig. Ja, fast du ska flytta dig ändå. Jag vill ha så nära som möjligt, skita ner så mycket. Om du står på gatan, alltså det handlar om, vad ska jag säga, en meter? Ja. Ja. En meter till och skita ner. Ja. Men det är antingen det eller så får du en lapp för att du står på gångbanan. Det är du som väljer. Ja, det är otroligt. Man inte har bättre att bry sig. Vad är det som är otroligt? Jag frågade dig igår och det gick hur bra som helst. Ja, men jag undrar varför du ska bry sig. Fast vet du vad? I framtiden så kommer jag inte säga åt dig. Du kommer få en lapp bara. Och så är det bara, okej? Okay? Då är vi överens. Jag känner att det är så onödigt att tjafsa om. Bara. Flytta bilen. Ja. Vad är det som avgör vilket belopp man måste betala? Det är kommunen som bestämmer. Och sen är det olika överträdelser. Det beror på vad de kommer alltså, fram till. Så det är de som bestämmer. Får ni provision? Nej. Det är ingen produktion och vad jag vet så är det inte någon bolag som jobbar med produktion. Jag och säkert många med mig tänker nog att parkeringsvakter bara åker runt och letar stackars stressade människor som de lappar så fort de kan. Men det blir väldigt tydligt att de spelar en viktig roll för att trafiken ska fungera och att staden ska vara en trevlig plats att leva i. Gör man jobbet på rätt sätt så möts man nog lika ofta av glädje som man vill ska. Om jag säger parkeringsvakt, vad får du för känslor då? Bra. De behövs. Att de ser till att vi kan parkera våra bilar, vi som vill göra rätt för oss. Ja. Bra, håll ordning. Jag tänker på den här lovely Rita Meter Maid. Jag ska vara ärlig och säga att det här är det uppdrag som jag har varit mest nervös inför. Jag förväntade mig att bli utskälld och hamna i tjafs hela tiden. Men det visar sig att det var det roligaste jobbet som jag har testat så här långt. För att passa som parkeringsvakt så är det viktigt att precis som Domenico ha positiv energi, inte vara konflikträdd och kunna ta människor på ett bra sätt. Du måste tycka om att möta människor i alla möjliga situationer och ha en förmåga att vara både formell och tillmötesgående på samma gång. Tusen tack för de här dagarna, det har varit skitkul att följa med dig. Tack själv. Tusen tack. Jag kan ju sakna dig.